Ja, jag heter alltså Putt Svensson och kommer här från Hultsfred. Jag är VD för det här stället och var en gång i tiden med och startade Hultsfredsfestivalen för ungefär en 25 år sedan. Jag tänkte prata mer om mig själv och vad jag har varit med om. Och Det kommer nog tendera till att vara rätt så mycket det som Fredrik pratar om. Jag blev nämligen utsedd till Sveriges mest beundrade kreatör för några år sedan. Och vad är då en kreatör? Vad är kreativitet? Kreativitet är för mig den mänskliga råvaran. Det är det som vi ska vidare förädla i skolan. Den här råvaran är det som gör att vi utvecklas, Sverige utvecklas, världen utvecklas. Om vi kan använda den här kreativiteten till att skapa nya saker så kommer det ju att bli betydligt mycket bättre i världen. Och jag tänkte börja med att berätta en liten historia för er. Det var en gång en liten pojke som gick i skolan. Och En dag när han kom till skolan så säger hans lärare så här. Idag ska ni få rita och måla. Ja, tänkte grabben. Oh, oh, hur fan? Han älskade ju att rita och måla. Han kunde göra allt möjligt med sina kritor. Han började direkt rita grejer. Så här, va? Och så säger hans lärare så här. Vänta. Jag ska visa er vad ni ska göra för någonting. Ni ska göra en blomma. Ja, tänkte grabbarna. Oh, oh, Han älskade att göra blommor. Han kunde göra orange, röda, blå, lila, alla möjliga färger. Han började rita blommor där. Och så säger hans lärare så här. Vänta. Jag ska visa er hur ni ska göra. Och hon väntade till alla var färdiga att lyssna. Så gick hon fram till tavlan och så ritade hon en röd blomma med grön stjälk. Och den lilla pojken tittade på sina egna blommor som han tyckte betydligt mycket bättre om. Men det sa han ju inte, utan han bara knicklade ihop pappren och slängde dem och tog ett nytt papper och så ritade han en likadan blomma som fröken hade ritat. En röd blomma med grön stjälk. Så gick det några veckor och en annan dag när pojken kom till skolan så säger hans lärare så här att idag ska ni få arbeta med lera. Ja. Tänkte graven, och fy fan, lera vet ni. Vilka grejer. Oj, oj, oj. Jag kan göra bilar, tåg, båtar, hus, allt möjligt. Och Direkt när han fick sin så började han ju forma där och göra grejer. Va? och Då säger läraren så här, vänta. Jag ska visa er vad ni ska göra för någonting. Ni ska göra en tallrik. Oh, ja. Tänkte oh, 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 Vilka tallrikar jag kan göra. Jag kan göra avlånga, kan göra runda, trekant i alla möjliga former. Och direkt så börjar han göra tallrikar. Och säger läraren så här. Vänta. Jag ska visa er vad ni ska göra. Ni ska göra en djup tallrik. Och så gjorde läraren en djup tallrik. Och den lilla pojken Tittade på sina egna tallrikar, som han tyckte betydligt mycket bättre om. Men det sa han ju inte, utan han bara knycklade ihop lerklumpen igen och så gjorde han en likadan tallrik som fröken hade gjort. Och snart så lärde sig den lilla pojken att vänta, lyssna noga, titta uppmärksamt och göra allting precis som fröken hade gjort. Och Snart så kunde inte den lilla pojken göra saker på egen hand längre. Och Då hände det så att pojkens familj skulle flytta. Och De flyttade till en annan skola. Och När har gått i den nya skolan där så kommer hans nya lärare och så säger läraren så här. Idag ska ni få rita och måla. Bra, tänkte pojken. Och väntade på att läraren skulle tala om dem för vad dem han skulle göra. Men läraren sa ingenting, utan bara gick runt och småpratade lite med barnen där och så kommer de fram till den lilla pojken och så frågar hon, vill inte du också måla en bild? Jo, sa pojken, men, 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 men vad ska jag göra för någonting då? Du får göra precis vad du vill, sa läraren. Ja, ja, men, ja, men, vilka färger ska jag använda då? Du får använda precis vilka färger som helst. Och läraren fortsatte. Tänk om alla målade samma sak och med samma färger. Hur skulle jag då kunna se skillnad på era teckningar? Ja, jag vet inte, sa den lilla pojken. Och den lilla pojken började måla en blomma. Den var röd med grön skälk. Nu kan ni torka tårarna. Ungefär så här var det ju när jag gick i skolan i Hultsfred. Det var nämligen så att det stod en lärare där längst fram och så vid något som det kallades kateder. Och Sen så skulle den här läraren berätta en massa sanningar och sen tre veckor senare skulle man ha prov. Och Då var det den som hade bäst minne i klassen som vann. Och, och Det här tyckte jag alltså det var, ju, fan, det var en jävla tråkig skola. För jag har alltid levt i den teorin av att den som kan fuska sig till alla rätt är den som vinner. För det är ungefär så det fungerar när man är ute i det verkliga livet. Att man frågar sina kompisar, eller man tittar på internet eller läser böcker eller vad man gör för att lösa sitt problem. Så att jag tyckte den här skolan, var, nej fan, det var inget kul. Och Det var en massa vuxna då där som talade om för mig vad jag skulle göra så jag hittade ett ställe där det inte fanns några vuxna. Elevrådet. Så jag gick med i elevrådet och blev ordförande i festkomiteen. och så började vi arrangera skoldanser. Och De här skoldanserna gick ut på två saker. Det ena var att man skulle bli så full som möjligt och det andra var att ge brudar. Kan ju tänka själv själva, man var 15 år och fått i sig två öl och så var man någon jävla Travolta på dansgolvet där, dansgolvet. Fick med sig någon tjej hem på natten och så var det bingo. Va? Och det här tyckte ju inte rektorn om. När han kom till mig så sa han, det här måste ni liksom lägga av med. Så där, och så. Det här med att vi drack alkohol och så, där, så att, ja, och Det har jag lärt mig nu när jag blivit lite äldre, där Man dricka alkohol det är inte bra överhuvudtaget. Så man blir lite fumlig då om man ska spela bingo på nätterna. Men i alla fall så tyckte han det att ja, jag lyckades övertala honom att vi skulle få fortsätta med det här, men att det här med alkoholen skulle försvinna. Så då var det någon som kom på det att vi ska ta dit riktigt bra artister. Så det gjorde vi. Vi tog dit ett band som hette Ebba Grön. Jättemycket liksom, folk kommer där och fylleriet försvann och rektorn var supernöjd. Och så går det ungefär ett halvår. Det blir vårtermin i årskurs nio. Och så kommer rektorn till mig och säger att nu put, får du inte hålla på med de här grejerna längre. Vad är det nu då? sa jag. Vad, vad, vadå? Liksom? Nej, vet, nu ska du sluta skolan. Och, om man inte går på skolan, då får man ju inte vara i skolan överhuvudtaget. Alltså, skolans värld här det är ju en egen värld. Va? Sen har vi någonting utanför det vi brukar kalla det för verkligheten. Och det är ju så att verkligheten och skolan pratar ju liksom inte med varandra så man kan ju inte vara i verkligheten och göra någonting för dem där inne. Det går ju liksom inte. Så då bestämde vi oss för att vi skulle starta en förening. Det skulle vara rock'n'roll och det skulle vara party. Så vi startade föreningen Rockparty. Vi hade en medelålder i styrelsen på 15 år, vår kassör var 14 och ett halvt år. Vi omsatte 150 000 första året. Vi hade all bokföring i en Domuskasse. Ja, ni vet de här kvittorna och sådär. Vi började göra konserter överallt i Hultsfred, på alla möjliga ställen. Och efter några år, närmare bestämt efter fem år, så bestämde vi oss för att vi skulle göra första festivalen. Och kan man ju tycka att det, det är ju så att Fem år, Det är ju lång tid att planera och det vet ni ju. Om ni ska starta ett företag eller utbildning eller vad det är. Det ska vara affärsplan, det ska vara budget, det ska vara marknadsstrategier, organisationsplaner och allting. Men riktigt så går det ju inte till när man startar någonting. Speciellt inte när man är 15 år. Då bara får man ju en jävla idé och så kör man. Va? Det är ju så livet är. Det bara sitter ju här i i magen och hjärtat och så bara kör man på. Och det gjorde vi. Och eh, Vi gjorde första festivalen. Det blev supersuccé. Jättebra, allting var perfekt. Och, eh, året därpå så skulle vi göra en ny festival. Vi hade ju inte lärt oss så jävla mycket utan vi tänkte det var ju bara att köra på. För fasen, nu har vi gjort succé. Nu kör vi. Bara. Så vi bokade band bara som vi själva tyckte om. Vi gav fan i att marknadsföra oss och så regnade det och så gick det åt helsike. Vi gick 644 000 back. Det var jävligt mycket pengar för en 14-årig kassör. Ja, så det... Och Det är rätt mycket pengar nu också, men vi frågar hans mamma, där, hon var kassör i kyrkan, hon hjälpte oss lite där med debit och kredit. ni vet sådär, va? På den tiden så hade man ju bokföringen i böcker. Ja, ni vet, man ritade med pennor och så här. Och om någon anledning så hade hon en blyertspenna. Jag, jag men man var ju tvungen att ändra ibland, det går i datorerna också. Det kan man bara programmera och grejer. Så kan man ändra även där i bokföringen. Men det kallas kreativ bokföring då. Men i alla fall så frågade vi, Hörde du, hur ser det ut här nu med, med, med med pengarna. Ja, sa hon. Längst ner här står det minus 644 000. Ja, vad ska vi göra nu då? sa jag. Ja, jag kan ju ingenting om er verksamhet men däremot så kan jag ge er ett tips. Gå till en revisionsbyrå. Ja. Okej, okay, Vi gick då till Ernst Young, förstår ni? Vad ett jävla fint företag. var gubbar i Armani kostym och slips och kärringarna hade sån här dräkt med kjol och kavaj i samma färg och sån här kråsblus. Det bara hängde ut grejer här. Och, de började läsa våra böcker där. och så säger de vi ser bara en lösning. Det är konkurs. Jaha, sa vi. Vad är konkurs då? Och det är det att kan man kan skita i sina skulder så kan man starta upp igen. Vilken jävla bra grej! Va? Alltså, det är ju fantastiskt! va? Alltså ska ni bli någonting, bli företagare. Det är ju inte klokt så bra de har det. Ja, men så frågar vi det. Är det så att man bara kan skita i vissa? De här som inte bor i Hultsfred utan de andra där borta någonstans? Ja, det gick ju inte. Så det med konkurs Det var ju liksom ingen bra grej. Så då fick vi tänka om lite och göra någonting annat. Och precis då där lagom innan jul, där, har gått ett halvår någonting sånt där. Då bytte farsan bil. Fråga honom hur fan kan du byta bil? Du har ju aldrig några pengar. Ja, så han, jag har på banken. Banken, vilken grej. Va? De har ju hur mycket pengar som helst. Ja? Så att, eh, vi gick in till bankdirektören där på Sparbanken och så frågade honom. Nu är det så vi har gjort en bra festival vi har gjort en dålig festival. Får vi låna 300 000 av dig så får du tillbaka dem här, då, nästa år. Ja, det låter ju bra det där, sa han. Men, men vad har ni för säkerhet? Ja, så vi. Vi har, vi har grindvakter, vi har vakter vid scenen. Och, ja, det var inte alls det han menade. Han började prata om att när bönderna kommer in här då kan ju de liksom sätta sin skördetröska i pant. Inte fan hade vi några skördetröskor. Men jag talar om det för bankdirektören. De idéerna som finns i det här huvudet, det är värt 10 miljoner. Ja och du, sa han, det är möjligt det är det för dig. Men för mig är det inte värt ett dugg. Så vi fick inte låna några pengar. Men vi gav oss inte utan vi gick vidare till nästa bank, Föreningsbanken. Och den bankdirektören han har själv spelat lite jazz och där så han kunde ju det här med musiken Mitt ett jasse fina grejer. Och eh, direkt så sa jag till honom en sak skulle du veta, skördetröskor det har vi inte. Men de idéerna som finns i det här huvudet, det är värt 10 miljoner. Ja, du sa han det är möjligt det är det för dig. Men för mig är det högst värt 10 000 Är det säkert att jag 10 000 Ja, visst han. bra så. Då kommer jag in med 29 av mina kompisar imorgon så fixar vi det här. Så vi var 30 stycken som gick i borgen för 10 000 var. Och det här var nog Sveriges första kreditgarantiförening. Och Tack vare det där så kunde vi åka ut till alla vi var skyldiga pengar. Dagen innan julafton och vi runt och betalade dem kontant och så fick de en chokladkartong också. Och det har jag lärt mig att den där chokladkartongen kallar man för ränta. Tack vare det där då så växte festivalen blev större och större. Och eh, 1994 hände det någonting. Då ringde de till mig från Norge, eller rättare sagt 93, för de skulle ha OS i Lillehammer. Undrar om inte jag kunde komma dit som konsult. Jaha, tänkte jag, vad fan gör man då? Ja, du, du behöver bara komma dit och berätta hur ni bygger upp ett sånt här stort evenemang. För att vi har inte den, riktigt den här erfarenheten i Lillehammer. Så, så jag åkte dit och berättade det här och satt och drack kaffe och pratade. Vet Som man gör sådär, va, som konsult. Ja visst, man sitter där och blarrar lite och sen så efter ett tag så får man ju betalt. Och jag fick 60 000 kronor. Ska ni bli någonting, bli konsulter. Alltså det är skitbra. Man behöver bara prata skit. Man behöver inte ta ansvar för det och så tjänar man jättemycket pengar. Kan det bli bättre? Ja? Så när jag kom hem därifrån så började jag fundera över, tänk vad många av mina kompisar som har så jäkla mycket här inne. Alla de här ungdomarna, vi som gör festivalen ihop. All den kreativiteten, all den kunskapen måste man kunna göra till någonting annat än att stå på Hultsfredshus och spika hus eller på varta och göra bilbatterier eller på Mod och pappersbruk och göra papper. Så då bestämde jag för att vi ska starta ett projekt. Så gick jag till Länsstyrelsen, Regionförbundet, Almi, kommunen och så startade vi ett projekt som gick ut på att vi skulle starta nya jobb. Nya företag, nya utbildningar och sådär. Därav så har vi ju det här huset då som, som finns idag. Och när vi hade hållit på i fem år så hade vi startat 19 företag. Vi har 75 anställda och fem stycken utbildningar. Och vad jag hade lärt mig då på den här tiden det var det att egentligen så borde man ju födas med en F-skattsedel. Alltså, när man föds så föds man ju med den här kreativiteten. och sen så börjar man i skolan och då säger läraren så här. Om du bara skaffar dig rätt kunskap och kompetens så får du ett jobb. Har ni hört så jävla dumt? Det är väl ingen jävel som får något jobb. Alltså, ett jobb är ju detsamma som att slå sig in i startelvan i fotboll. Man måste ta platsen för någon annan. Man måste visa att jag är precis den ni behöver för att företaget ska utvecklas och gå bättre. Alltså behöver man den här kreativiteten. För vi är ju födda som original men folk vill att vi ska dö som kopior. Jag tänkte avsluta med att berätta en fantastisk grej. För uh, ungefär 11 år sedan sånt där, så hade jag sex. Alltså Har ni inte provat det så gör det. Alltså det är inte klokt. Det är något helt fantastiskt. Alltså. Ja, Och efter det, förstår ni, då blev jag pappa. Alltså Snacka om att få ansvar. vet ni. Åh, fan vad jag tyckte det här är jobbigt. Åh, fy fan, jag ska förbereda henne för världen. Här nu. Oj, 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 vet du, den här lilla tjejen. Och när hon var fem år så hände någonting. Hon kommer hem med en jättestor godispåse. Och ja, tänkte jag, hon är som sin farsa, hon har stulit. Det vet ni, ja. ja men det vet ju alla ni. Jobbar man med utveckling, nystulet, det är bäst. Alltså man ska ju stjäla alla andras idéer. Det är ju därför ni är här allihop idag. Det är ju där, ja, vi stjäl ifrån varann hit och dit. Va? Så, så jag tänkte, ja, hon har blivit precis som farsin. Och så var det ju så där, då var man ju tvungen ni vet, att ta det här pappa-dotter-samtalet. Ni har säkert haft det. Ja, man sätter sig ner, du vet, ungefär som Fredrik gjorde det här förut. Man sätter sig ner i lugn och ro och tar tag i någonting och så säger, du Emmy, var har du fått tag på det här godiset? Var har du fått tag på pengarna? Jo, pappa, det ska jag berätta för dig. Du vet, Nathalie och jag vi gick ner på mitt rum och sen tog vi såna här vita papper jag har och sen ritade vi teckningar. Och Sen så gick vi runt till grannarna och sen så sålde vi dem. Och pappa vet en sak. Ju mer man ler och ju sötare man är, ju mer säljer man. Varför ska hon börja i skolan? Hon är ju redan färdigutbildad. Ja? Och det är det jag säger, kreativiteten finns hos de unga människorna. Se för fan inte till att kväva dem! Tack för mig.